säger välkommen till skådespelaren Viktor Åkerblom och sjuksköterskan Jessica Ekman som har startat en podd ihop som heter Jag är sjuk i huvudet. Mm. Det är en väldigt intressant titel på den här podden. Ja, visst är det. Ja, berätta lite grann om hur ni fick idén. Nej, men idén, vi har känt varandra i 4 år. Ja, riktigt. Ja. Och Viktor har gjort en föreläsning som heter Du har ett val. Ja. Och jag ville göra en föreläsning till ungdomar. Och då så sa jag till Viktor att nu vet jag vad den ska heta. Jag har inte innehållet, men jag vet vad den ska heta. Den ska heta Jag är sjuk i huvudet. Aha. Och så sa Viktor att ska du inte göra en podd? Och jag visste knappt vad det var. Mm. Och sen så sa jag att vill du göra den med mig? Det blir så tråkigt att sitta och prata själv. Och då så sa han ja, gärna. Vad kul. Så idén föddes för 4 år sedan? Nej, vi lärde känna varandra för 4 år sedan. Ja, ja. Den föddes för 1 år sedan. Mm. Mm. Varför sjuk i huvudet? Varför valde ni den titeln? Det var ju du som hade den titeln från start. Titeln är väl lite ironisk. Den långa titeln är Jag är sjuk i huvudet i en frisk samtid. Och det vi pratar ganska mycket om i podden är väl att vi anser att man inte kan vara helt frisk i det samhället som vi lever i idag. Så att vi menar väl snarare att vi är helt friska i en sjuk samtid. Snarare. Ni har ju båda diagnoser. Hur ser din diagnos ut, Viktor? Jag fick ADHD-diagnos för några år sedan. Sådär. Det var någon som sa att ska du inte testa det, så gjorde jag det en massa tester. Det är ganska godtycklig diagnos. Det är lite så här, ja, man kan ha det, man kan inte ha det. Men jag har i alla fall en diagnos och då får man, vad ska man göra med det? Och det är lätt att man går, kanske skyller på det och stackars mig. Men det är väl bara att försöka dela med. Har du misstänkt någonstans att du hade det, eller? Ja, för att det har varit ganska spretigt i huvudet. Det är väldigt mycket tankar som ibland krockar då. Nej, det skulle väl vara det i så fall. Svårt med fokus och så ibland. Hur var det när du växte upp? Rörigt, men härligt också. Man får ju hitta det här sköna i att vara spontan och att det händer mycket saker. Så. Men det är skönt att landa ner i det på ett sätt och kunna acceptera det. Och jag tror mycket handlar om acceptans i livet. Att så här är det. Det här är omständigheterna eller den given man har fått i livet. Liksom, och då får man spela de korten man har. Betyder det något då att få diagnosen? Nej. Det förändrade inget för dig? Nej, lite kunde jag kanske skylla på det. Jag är inne i en process nu med jag har gjort en föreställning som heter Offerkofta. Mm. Så det kunde ju vara lite material för offerkoftan och liksom skylla på omständighet. Och stackars mig som ADHD. Men att göra mig ett offer för omständigheter istället för att ta ansvar. Vi ska prata lite mer om den där offerkoftan. Mm. Vi ska titta på ett litet klipp också därifrån. Men jag måste först fråga Jessica, du har ju också en diagnos. Mm. Mm. 2, eller just nu en. GAD, generaliserat ångestsyndrom. Vad innebär det? Nej, men först och främst ska jag väl säga att GAD är jättebrett. Det är otroligt olika för olika personer. I mitt fall så handlar det om en generell oro och ångest inför framtiden. Och sånt som jag inte kan påverka. Är det något du har hela tiden, varje dag? Jag har lärt mig att hantera det, men ja, det är väl en typ av, det är nog snarare någon del av min personlighet, tror jag. Men ja, jag har med mig den hela tiden, men jag har lärt mig att hantera det. Ja, påverkar jättemycket vardagen. Ja, men att just att gå omkring och oroa sig för saker som jag ändå inte kan påverka, det leder ju ingenstans. Det är en ekvation. Men vad betyder den här podden för er då, när ni får liksom ventilera alla de här känslorna och det ni bär inom er? Ja, men jättemycket. Vi har inte kunnat drömma om hur stor den skulle bli. Det började med att jag och Viktor började snacka. Och sen bara exploderade det, så att jag har nog inte fattat än riktigt. För vi sitter hemma i min soffa med en mic, för vi är så fruktansvärt otekniska. Så vi sitter med en mic i min soffa och snackar med varann. Och sen att det landar hos flera hundratusentals pers, det är svårt att förstå. Mm. Vad har ni fått för respons då? Det är helt sjukt. När folk till och med kommer upp och senast nu bara hej, tack. Tack för att ni vågar prata om de här sakerna och är så öppna och transparenta med vad ni känner. Och det är nästan som att man känner så här, oh, vad du känner mig bra om du lyssnar på den här podden. Och en vän till mig blev så här, han blev nästan arg. Han bara, varför har du inte berättat de här grejerna för mig? Det känns som att alla får reda på mer än vad jag. Vad är det viktiga ni vill förmedla då med den här podden? För mig så är vi väldigt blott
pratade, vi pratar väldigt, väldigt naket i podden. Mm. Och för mig så, jag har aldrig känt att jag har haft legitima skäl att må dåligt. Jag har inga yttre förutsättningar att skylla på. Så att för mig så är det jätteviktigt att bara visa att det är okej att må dåligt. Och det ska inte vara tabu. För att alla mår mer eller mindre dåligt. Jag kan tänka mig att det kan bli en tröst också för de som lyssnar. Om de i stunden mår dåligt, ja, och så kan de... Och det är också så himla svårt att förstå att vi sitter och bara pratar. Mm. För att för mig har det varit självklart att prata. Det har det inte varit för dig. Nej. Men så att det är svårt att bara för att vi pratar och berättar om våra dåliga måenden, att det kan hjälpa så mycket. Mm. Det är fantastiskt. Jag har förstått också, Jessica, att du har peppat Viktor lite grann i den här föreställningen som han nämnde, offerkoftan. Ja, det är ju egentligen största anledningen till att Jens har gjort offerkoftan. När eleven är redo, uppenbarar sig i läraren. Ja. Och det här blev min lärare som uppmanade och började lyssna och vi började prata. Och så blev det en podd under tiden liksom, som resultat. Och jag fick möjlighet att göra en föreläsning. Hej, vill du göra en föreläsning om det här? Och jag sa att ja, det vill jag och jag måste göra det. För att det var omständigheter som har skett i livet som har gjort att jag lätt har kunnat ta en offerroll. Och saker som har med all rätt. Har det varit tufft att jobba med den här? Ja, det är jättejobbigt. Det är som skådespelare så har man ju, jag har jobbat i 15 år med, man kan alltid gömma sig bakom en text eller en roll eller en dialog eller luta sig på någonting. Här är det bara så här... Naket. Ja, inte skådespela utan leva på scen. Och igår var sista föreställningen. Nu ska vi släppa nya faktiskt har vi bokat. Aha, men... Du har varit på turné nu ett tag? Ja, jag har kört 4 föreställningar. Ah, okay. och igår var det så här väntelista helt. Vad roligt. Och det är så sjukt. Men nu har vi bokat upp 2 till i alla fall. Men att... Att känna att man blir som en organism, publiken och jag på scen. Att man lever istället för att eller skådespela. Så det, ja, vad härligt. Man kan ju konstatera att mötet ni hade med varandra för 4 år sedan, det har lett till väldigt mycket positiva saker, både för er och för de som lyssnar på er. Ja. Det är så sjukt vilken resa Viktor har gjort. Ja, verkligen. Jag lärde känna honom. Jag är jätteglad att ni kom hit och delade med er lite. Vi får prata mer runt bordet sen. För stanna kvar och ät mat med oss.